God morgon. Det är en ny vlogg today. Nej, men liksom det är, vad är det den sidan? Det är lördag, den typ 4:50 kommer stå någonstans här i hörnan vilken dag det är. Men ni är välkomna till en ny vlogg. Det ska bli lite hemmamys, det ska bli drinkmys, det ska bli allt möjligt mys. Nu när klockan nästan börjar närma sig 12 känner jag man måste ta vara på dagen. Så vi ska börja fixa håret, vi ska fixa ansiktet, så vi ska äta någonting. Vi ska eventuellt hämta ut ett paket, det beror på ifall Sabrina hittar mitt pass. För hon skulle först hämta ut mitt paket, men sen så kom inte vi in och sen kom vi in. Och sen så kan hon inte hämta ut den och nu har min mamma, jag vet inte vart ditt pass är. Så man bara, var det är mitt pass? Jag tycker bara att det är kul här, eftersom att min vanliga fuktkräm är slut så har jag den här ansiktsmasken som är en fuktansiktsmask som ska sitta på i max 5 minuter. Sen ska man ha tjockt lager, men jag tänker att man får ta ett tunt lager som bara låter det smälta in, eftersom att under 5 minuter så hinner det alltid redan sjunka in, så kan man ha det som en fuktmask. Nu måste vi ta med den här tröja och den där tomtegrejen, saken till tvätten, för vi ska tvätta, så häng med. Och jag känner att jag ska göra tjockt laga mat, måste vi ta fram någonting på Tini. Vi har dock inte så jättemycket, vad har vi ens? Vi tar fram lite köttfärs, det blir jättebra. Och som ni minns sist så har ju den här lampan exploderat, för det visade i förra vloggen. Visst, den har fortfarande inte ändrat någon, eller sett i den ny, men nu ska vi tvätta och köra på. Dock är klorinet slut, men jag känner såhär, man kan tvätta utan klorin. Vem behöver klorin när man har andra för roliga grejer? Vi måste även hänga in den gamla tvätten, men jag känner såhär, det är fett kallt här nere. Jag tog inte på mina tofflor, känns det här. Vi gör det alldeles strax, men så byter vi ut tofflor. Hallå, sätts igång då. Nu börjar någonting blinka, nu tror jag någonting händer, liksom den här börjar blinka. Alltså jag har fortfarande inte lärt mig att tvättmaskinen fungerar, den är så fett och oklar. Liksom tvättmaskinen hemma, den var och den här är. En jobbig sak som hände förra året var att jag brukade tuppa bort mitt bankkort helt 4 gånger. Så hade jag ett nytt kort och liksom, då måste man ändratera och uppdatera sina grejer. Så nu måste jag gå in på Spotify och alla möjliga konstiga ställen där man har sitt kort inlagt. Så att man kan byta betalningsuppgifter, för man behöver få de här mejlen bara. Hej, din betalning misslyckades. Vad jag vet, jag har inte hunnit, okej. Och så kände jag att vi kanske ska plocka ur diskmaskinen lite grann. Eftersom att den är full och den har varit på och liksom, ingenting får gå fram där. Jag ligger här döende, jag orkar inte. Jag ska ta en liten godisbit och det bara brinner i halsen, det bränner och det bara brinner. Jag har tagit halsen, men det hjälper inte. Men, någonting positivt. Jag vet vad jag ska laga för mat. Jag ska göra lasagne. Hemmagjord lasagne. Jag känner att jag är redo för unga dagen. Jag får mig vit, snygg tröja, kostymbyxor. Jag ska städa alldeles strax. Och sen lite tofflor. Vem kan behöva annat än tofflor? Nej, så att jag känner att vi ska alldeles strax städa. Vi måste laga mat. Vi ska hålla på fortsatt med tvätten. Liksom en helt fullspäckad dag. Så hängs i mig. Så då är jag klar med sminket och redo för att må. Jag ska ta lite drinkar, känna på stan. Vi vet inte riktigt vart vi ska gå. Men liksom, vi ska gå någonstans och liksom njuta. Jag känner lite natural. Alltså inte helt naturligt, men lite ganska naturlig. Men innan vi ska gå dit så måste vi laga lite lasagne. Så jag känner att jag sagt till min mamma. Säger typ lite tid. Jag ska göra hemma. Jo, lasagne. Har jag gjort det? Nej. Kommer jag göra det? Ja. Så då ska vi göra lasagne. Men då upptäckte att du bara sa brev att det började lukta bränt. Jag bara, nej. Och som nu, gud, den här ugnen måste verkligen rengöras. Men det har inte tid med nu, ugnen är redan varm. Alltså det är så kul varje gång jag lagar mat. Alltså vi vet inte om det går bra, vi vet inte om det går dåligt. Men liksom man bara kommer här och bara, och nej, det kom utanför. Orkar inte. Men jag gör ju mitt bästa i alla fall. Jag tror det kommer bli jättegott, jättesmärigt och jättenär. Så länge ingenting börjar brinna och gå sönder så har jag ju lyckats i alla fall. Jag får bara lite inre mental stress eftersom att jag skulle göra sås. Och liksom det blev inte sås, det blev typ mos. Och man bara, det är så tänkigt potatismos som bestämt typ. Och liksom jag löser detta nu lite efter buljong. Jag hittar den, åh gud. Jag hoppas det funkar, stod bara buljong. Som jag har en buljong här i alla fall. Så vi börjar närma oss resultat. Just det, ska jag chiafrön i. Chiafrön ska jag rekommendera väldigt väl. Alltså du kan inte alla aspekter. Men eftersom chiafrön, de absorberar det de har i sig. Och sen bara suger upp allting. Så det gör typ mycket, mycket mer mättare. Mättad känslan håller sig längre. Visst är bara allmänt bra effekter. Såsen var jättebra. Dock så råkar jag inte vad som händer. Jag tror jag häller i massor med mängder av mjölk. För det var typ potatismos. Jag bara, nej, inte potatismos. Det där ska bara puttra i cirka 10 minuter. Jag tror det blir nice och bra. Det jobbiga är att chiafrön har gjort den här lite segflytande. Men liksom det är bara, wii!
Om man skulle börja med att hälla ett lager av sås, så vi börjar med ett lager av sås. Och sedan lägga plattorna på det dock upp. Eller vänta, går det? Det kanske går, jo, vänta. Om man böjer lite så och bryter av lite. Åh gud, inte bryter av så mycket så. Sedan ska vi lägga på köttfärs. Det hela avslutas med att man ska ta sås och sen ska man ta parmesanost, men jag har ingen parmesan så vi tar fontanmozzarella liksom. Som man brukar säga, man tager vad man haver. In i mitten på ugnen på 175 grader cirka 40 minuter och sedan nu ska vi börja vika tvätt och ha lite mysigt. Det är nu vi kommer till det här jobbet eftersom att den där lampan inte funkar så kommer nu här. Ficklampan, du är min bästa vän, när jag ska plocka ner tvätten. Tjallalalalalala, att det är så läskigt här nere. Vad snälla lampan funkar. Så när 40 minuter gått ifrån larmet gick, men liksom den ser ut att ha typ lite brända kanter, om man ska säga. Men liksom, den hittar väl längre i alla fall. Så nu måste vi stänga av och ta ut den. Men hör ni ljudet från den? Jag vet inte vad det är som låter, men liksom jag tror på detta. Alltså jag vet inte vart jag är på väg, som jag aldrig... Moa har ju flyttat nyligen, hon bodde förut i Söderköping. Och sen så bodde hon sin pojkväns bror. Men liksom nu kommer jag här och bara, jag vet knappt vart jag ska. Hon bara, men gå av där och gå dit. Och så liksom, jag är på väg i alla fall. Alltså det är grön fysik och så rött för mig som jag trycker här. Fan, det blir rött för mig med. Men jaja. This is my house, and this is the kitchen where the love happens. Do you see it? Do you see it? This is where it happens. Yes. You know. Then mitt vardagsrum. Jag ser en godispåse. Jag ser en godispåse. It's empty. Moa är redo, vi är klara. Vi har vin, hon fixar vin, värsta hemmafrun. Ska vi köra en skål på det? Skål. Nej men hallå. Va? Ska vara... Moa, kommer det gå bra att tvätta? Ja men du är ju här, så då kommer det självklart gå bra. Ja, så alltså, Moa har ju aldrig tvättat innan. Jag har gjort det hemma, men jag kommer för fan inte ihåg. Nej men jag tror på dig, Moa. Hallå, kan jag ha det? Det här kommer gå med vitt, eller? Ja, så då skulle vi bli lite blekta, men det var ju på om du ville. Men då tar jag dig kulört. Ja, det hade tagit dig kulört. Men jag har lite tillfriskningheter så jag överlever nog. Grått kan jag ta i vitt, eller? Jag tar alltid grått i kulör. Gör du? Ja, men den där är ju både och. Ja, den här är mer vitt. Så vi håller på att tvätta och så, det är så gulligt. Moa bara, jag typ aldrig tvättar hemma. Moa bara kommer här och bara tror att jag ska lösa. Man bara, men du bor ju ensam hemma också. Man bara, ja. Men innan jag flyttar härifrån så har jag tvättat en gång. Alltså en gång. Så liksom man gör sitt bästa. Jag går runt här helt ensam. Men liksom jag ser bara liksom tvättmaskiner. Torktumlar, grejer. Och han bara kommer här och önskar att man också hade det. Nu går vi runt här. Min ena fransk vet inte om det ser. Men jag bara flyger snart iväg och bara, bye. Och jag säger nej! Ska vi göra, Moa? Vi ska spela spel! Vad ska vi spela för något? Vi ska gissa vem som har mördat. Jag tror det. Är det du eller är det jag? Jag tror att det är Moa som mördar penisar. Mördar penisar. Nej, så vi ska köra klu. Och liksom grejen var att jag var fett bra på den när jag var yngre. Vi liksom körde typ, det gick i 6 år. Men liksom nu vet jag inte riktigt hur det kommer gå, för det var väldigt länge sedan. Men Moa här, kanske kommer gå jättebra för henne. Vi har fall vinet som tur är. De eller människorna? De. Jag tänkte på min penis, jag blev trött av. Va? Jag var lite upptagen, jag tänkte på min penis. Ja men du vet att man börjar tänka på sig själv lite såhär bara. Nej, jag vet inte. Varför? Okej. Det är bara du. Det är bara du. Okej, bara jag. För fråga vad tänker du? Det finns för många rum. Ja men jag kan inte att den var fin. Ja, men det är plötsligt såhär, vi ska spela en bordspel och sen bara, åh, min penis. Ja, men det är såhär, jag bara, min penis. Min penis, sådär. Vi sitter här och spelar, liksom, så här går det för mig. Jag vet inte om det går bra, men så här går det för mig. Moa sitter där och fuskar. Men vad ska jag fortfarande, vad ska jag kunna fuska? För att jag inte vinner. Du är jävla dålig förlorare. Ja, men jag lovar, jag ska låta dig vinna så vi inte blir arg. Tack, det är så här. Det är så här. Jag är på att vinna. Men hon förlorar. För att jag gissade fel på ett kort. För att jag vann.
Ja, fast alltså, som jag sa förut, du har till och med med i videon. Jag lät dig vinna för att du inte skulle bli så ledsen. Nej, nej, jo, nej. Jo. Dålig förlorare har jag. Så en dålig förlorare. Du satt till mig själv och sa att du var en dålig förlorare. Det var därför jag inte ville att du skulle förlora. Men du är en bättre förlorare. Jag ser på ett problem. Det går inte öppna tvättmaskinen. Och då är jag fucking dåligt. Liksom. Men det är inga handtag. Hallå, alla de här tre är sådana. Inga steg. Din tvätt är här för alltid. Du står, tvätten är klar. Öppna luckan, men det går inte. Det är det som går att öppna den här, men det är för sköljmedel. Alltså jag kan inte ringa Stefan bara. Alltså Stefan kommer ju, Stefan kommer tycka att du är efterbliven. Ja, jag känner mig lite efterbliven just nu. Jag känner mig som en redig vuxen människa. You better work, bitch. Alltså grejen är ju så här att Moa tycker det är jättekul att man kan byta sin röst, liksom man kan gå från att prata normalt till man kan prata ganska, man kan prata ganska mörkt. Ja, man kan faktiskt prata ganska ljust. Och det kan man prata lite så här om man vill. Alltså liksom lite allt möjligt. För att jag är Ludvig och jag är daddy. Men alltså vem vill inte vara så bra? Nej, men bara sova. Får jag bara säga en sak? Vi har bara druckit ett glas vin. Det här är bara ett glas. Moa är en fett jävla badass. Hon hade bara bokat den och den tvättmaskinen. Vad gör hon? Hon snod både den och den. Hon har bara den torktumlan. Hon har snott den. Hon ska sno denna. Att hon är en badass. Och sen vet hon inte heller hur det fungerar. Hon fattar ingenting och det stod bara fel. Tryck bara igång den. Så. Nu kör du på samma som förut. Ja, men att jag känner, kör vi den på samma och den på samma och den på samma, så blir allting samma, lika dåligt i alla fall. Jag vet inte vilka knappar man använder. Okej, vi trycker X. Är du redo, Moa? Jag är så fucking redo på att spö skiten ur dig. Oj, må bästa faggot vinna. Vi körde nyss lite tecken och det var så här att den här lilla Moisen här trodde att hon... Aj. Men varför gör du för? Hon trodde... Det är sitt fan. Det var så jävla kul. Får du inte in den och du får inte ut den? Jävla Fred, jag såg din skugga. Jag trodde att det stod någon där. Nu får inte... Men Moa, du sönder nyckeln. Nu går... Åh jävlar, jag hade verkligen sönder den på riktigt. Shit, jag hade sönder den på riktigt. Men hallå, hur fan, det här, alltså det här är inte min dag. Jag råkade, alltså jag lagade mat förut och min mat var så jävla god tills jag bara skulle peppra lite grann så allra sista och jag tappade i alltså hela jävla peppargrejen. Som pappa hade sagt, shit happens. Men nu ska jag och Moa på ultimata äventyret. Var ska vi, Moa? Till spåret. Jag ska bara följa med till spåret, sen ska jag gå raka vägen hem. Ja, för jag bara... Sen lägger mig. Typ same, förutom att jag ska sminka av mig. Men jag bara kände såhär, jag vill inte gå ensam. Jag vill en... Okej, okay, tack. Nej, fan, okej. Okay. Fredrik tror att någon kommer komma och ta den. Så! Jag fick upp den! Jag får alltid upp saker till slut. Nu har jag sett att jag tagit trea spår istället för tvåans. Och det är mörkt och jag brukar aldrig ta trea. Jag brukar ta två för den kommer mycket närmare. Men då tror jag att du kan lägga sig så här. Men alltså, de har ju byggt, håller på och bygger här. Och nu är det mörkt, jag vet knappt vart det ska. Jag bara kommer här och bara hi. Fredrik på upptäcktsfärd. Nej men alltså, jag tror att jag ska... Det är ett dot. Men jag är på väg hem i alla fall. Åh gud, det ska bli nice att sova. För sen ha fyra stängningar framför sig. Men jag känner så här, jag kommer inte göra så mycket mer. Jag ska hem, sminka av mig, sova och sen bara njuta. Så vi hörs och syns. Så får du ta hand om er. Puss och kram.